Har vi någon speciell taktik för den här, eller? Vad? Ska ju bara, let's fucking go. Kör vi HC? Det är HC på. Snackar man med dem? Jag kan scorcha. Okej, okay, kör vi! Huuu! Stå närmare bossen. Fel. Gå till höger. Okej. Gå till vänster. Ja, tar du. Från spikes. Om en sekund. Ja, jag greppar då. Ja. Det är någon som står väldigt långt bort. Snyggt. Och närmare så att bombspikesen inte kommer från här. Det gick inte smant, för det var... Med lead range, tror jag. Med fort, och sen så kommer vi på bombstorm efter. Så väldigt långt. Med på bombstorm och med på D-säcka. Alvin första. Kommer där. Eller jag sitter i spik. Ut, ställer i mitten. Spik. Och tjejna lite kurs. Tryck på HS om ni behöver. Ut med spikes, de är viktigast. Vad är man gör dessa ballen sen när han är över bombstormen? Så hila på den. Står kvar den är, i bombstormen. Ja, den är lite närmare. Okej, dessa blindko först. Tucket du kan anka. Jag tar blindko nu. Och så dessa långpangen är väldigt viktigt. Fling buffs. Blindkursstöd har vi en senior. Han trycker på blindko. Ja, spikes ink. Ut med spikes. Så Suntrip, du kan ju inte resa så vi blinkar, du måste resa lite först. Nu får jag en pinch version av hum så kan jag resa ett långt annan. Eller? Ja, ah, jag... Ta, resa lite först. Jag tar. Ta inte den där än. Fan, nej. Det är mitt död. Där. Jag flyttar till den för att jag kan ta den. Spike lite längre ut. Nu kan jag ta bollen. Dawnstorm Ink. Ja, nevermind. Då är det Luke Palones B-sack här i början. Och så kommer det vara personals ganska så mycket. Jag kan inte stå kvar i det här. Så ut på kanterna. Ni som ska vara ute på kanterna. Och vi försöker hålla oss här i mitten. Spikes Inc. Ut med dem fort. De stackade bra i mitten. Det kommer inte på mig. Du kanske står för långt ut liksom. Jag var inte riktigt i väggen där. Nej, bara stå i, som visat på kartan där liksom. Har du vilken spik? Långt bort spik. Det är jag, det är så. Du får hinna vid tump. Dålig combo va? Dra en bopp. Jag boppar långt spik sen. Stå inte så att ni blir klivad nu, blir inte klivad nu. Okej, det är faktiskt. Ta position bara och så hinner du liksom. Och tre min CDS här igen snart. Spikes in. Ut med dem fort. Det är många kastare som är liv bara hoppas att vi inte får en callflame på oss. Och så ut från den callflamen direkt. Vi går till höger alldeles sen. Om vi får ett... Jajamän. Och så pumpar vi bara. Spikes ink, ut med dem fort. Ut med kossan. Och så finishar vi bossen. Ja, men det är sagt här, Alvin. Jajamän, det är redo. Det är bara tjejna in i den sen bitkurs. Mm. Tack, Juppe. Så finishar vi. Ska jag ta looten om Chriselle? Ja, det blir ju. Hoppas han är på loot. Snyggt! Det var ju superbra. Soy one shot! Ja, Kjell först var hundra ballen på. Var ni där? Brintal! Det är bra den här jävla. Free for all idag, eller? Visst.